God morgon på er. Idag är det ju måndag den 13, alltså Lucia är det idag. Jag har precis avslutat förra videon, så om ni kommer ihåg lite från förra videon så sa jag att Noah kanske inte skulle gå till förskolan och... Eller ja, för att han har hostat nu i helgen. Så att jag ska ringa till förskolan snart och rådfråga lite om hur vi ska göra. Ja, där brukar Nelly sitta, ja. Där hörde ni hostan. Där har du en liten. Hej. Lilla. Vad ja. Hej. Hej. Noah sitter där, ja. Ja. Nej, så jag tänker att jag ska ringa dit och kolla hur vi ska göra. Är du klar? Har du sett det klart där? Nej. Nej. Vad ska du ha då? Tomaten? Nej. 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 Vad vill du ha då? Di. Di. Så ja, i alla fall, god morgon på er. Nu startar vi upp den här dagen så får vi se hur det går och vad som händer sen. Noah blir hemma från förskolan idag, för det var tydligen någonting som hade gått på förskolan förra veckan. Det var jättemånga som var hemma och var sjuka på grund av snor och hosta, så att då blir han... Nej, men du får inte klättra upp i sängen nu. Min lilla tomtenisse. Nej. Inte kaka i sängen, sa jag ju. Nelly och Noah. Ja. Nej, inte Nelly. Så att vi blir hemma idag. Vi blir hemma. Vinka. Vad? Ja, du vinkar. Mamma vill inte ha kaka. Men jag känner ju liksom ändå att vi måste ut och göra någonting idag. Och vi måste handla lite frukt. Och vi måste liksom, ja, sånt har vi att göra. Så vi måste handla mat egentligen. Så vi måste i alla fall ut nu på förmiddagen, tänker jag. För att på eftermiddagen sen så kommer jag inte orka. Men vi kör på förmiddagen nu och går ut lite till affären och handlar lite. Och Noah får en promenad också så att han kanske blir trött sen. Hej. Okej. Ja, du håller handen. Hej. Hej. Är det Noah och Nelly där? Ja. Där är det. Ja. Där är jag. Ska du vinka hejdå nu så syns vi sen? Mm. Mm, hejdå. Hela dagen har gått så vi ska faktiskt äta lunch nu. Eller hela dagen har gått. Halva dagen har gått i alla fall. Gammal mormor var här nu en stund så att jag fick gå och handla lite mat. Eftersom att Noah är sjuk så jag passade på att köpa ice cream. Och jag köpte gula saker. Och sen så köpte jag lite röda hårda äpplen. Jag vet inte vad jag ska säga. Apple. Nelly vaknade ju såklart. Nu, alltså hon sov, alltså hon, jag gick precis innan och la henne, 5 minuter kanske hon sov. Men jag ska försöka få henne att sova mer, men Noah är jättetrött så han fick kolla på Nicky nu samtidigt som han äter för att han ska kunna få i sig någon mat. Så vi ska bara äta nu och sen får han gå och lägga sig. Nu så sov hon egentligen, så det jag skulle säga egentligen var att jag köpte på mig massa så här, ja men sånt som jag vet att man brukar äta när man är sjuk, typ yoghurt, mjölk så jag kan dricka och boj eller någonting om det är så att jag också blir sjuk. Mm. För då blir det liksom inte lika mycket som jag måste be någon annan att handla. För då är det typ bara så här mat som... Alltså mat. Vi behöver typ korv eller... Ja, sånt där. Så då är det inte lika mycket. Så det var skönt i alla fall att jag fick gå iväg och handla. Och det var typ inga folk på Ica. Så himla skönt. Så jag gick verkligen där och tog min lilla tid. Men Noah är superduper trött nu. Så att vi ska ju bara äta upp nu. Det blev rester från igår också. Eller alltså det som jag hade i frysen som jag tog fram igår. Det vet ju inte ni. Alltså ni kanske inte ens kommer ihåg. För jag kommer ihåg det eftersom att det är dagen efter den andra videon. Men ja. Pastasås i alla fall tog jag fram igår. Så nu ska vi äta. Alltså den här dagen. Nej, nej, nej. Alltså den har varit hemsk. Den har verkligen varit hemsk. Noah har ju hostat hela tiden. Han hade så otur. Nu, alltså jag kommer inte ihåg ifall jag sagt någonting till er. Men han stod och diskade. Här. Alltså ser ni mitt kök förresten? Så här städat brukar jag aldrig mitt kök på kvällen. Alltså oh my god, jag har tömt diskmaskinen och jag har ställt ner i diskmaskinen. Alltså det brukar aldrig hända. Jag brukar alltid spara allting till dagen efter.
Och så får jag panik dagen efter för att det ser så himla stökigt ut. Men i alla fall, han stod och diskade. Och jag stod och lagade mat och sen så nös han och slog hakan i diskbänken så han började blöda. Kaos. Och nu har han bara hostat och hostat och hostat. Jag försökte få igen hostmedicin, men det han, alltså det, jag tror inte att någonting kom i honom. Utan allting liksom bara rann på sidan. Men ja, jag gick och la honom för en halvtimme sen. Men Noah bara hosta och hosta så att han fick komma upp. Och så tog jag en Alvedon på honom för han känns varm men det visar ingen feber. Men jag tror han har ont också när han hostar. Så han fick en Alvedon och sen bullade jag upp sängen med kuddar. Så jag la liksom två sådana här soffkuddar i under madrassen. Så han kommer upp lite. Så att jag tror att det kan göra susen i natt. För nu har han i alla fall varit tyst i typ 5 minuter. Så jag hoppas att han kan somna. Nelly var också superduper trött så hon sover också nu. Jätteskönt. Jag ska ta och äta lite chips. Dricka lite dricka. Äta lite choklad. Nu vaknar hon bara för det. Ja, man ska aldrig se så. Så jag får ta det andra sen. Hon ville bara ha nappen. Men det jag skulle säga var också att jag badade Noah sen. Nelly bajsade själv. Wow. Alltså i famnen hon gjorde ryggbajs på hela pepparkaksdräkten. Så det har varit kaos nu. Verkligen. Men ja, vi har hållit ut. Jag har haft 2 jättetrötta barn nu på eftermiddagen. För nu sov vi bara 1 timme idag. Men därför känner jag bara att jag ska unna mig lite chips och choklad och så nu. Och sen ska jag fan ta och torka av den här bänken eftersom att den ändå är städad. Så ska jag torka av den också för det hann jag inte med nu på kvällen. För att Noah var jättetrött och skulle gå och lägga sig. Och Nelly var också jättetrött så hon skrek bara när hon låg i gymmet. Så himla trött var hon. Men jag ville hålla ut för annars hade hon sovit typ från 5 till 6. Och så hade inte hon somnat med vision. Så att vi har klarat oss igenom den här dagen. Och nu ska vi bara klara oss igenom natten också. God morgon på er. Klockan är 8 ungefär. Eller? Är det? Nej, 8:30 faktiskt. Men vi har ätit frukost, vi har varit inne hos Nelly och hon har varit vaken en liten stund. Vi har bytt blöja och gett henne mat och sånt där. Noah står nu och lagar lite mat i sitt kök. Så jag tänkte sätta mig och leka med honom en stund nu. Jag ville bara starta upp vloggen och säga god morgon. Vi kan prata mer om natten sen. Den har varit hemsk. Nelly har vaknat nu igen. Klockan typ 10 och hon har redan sovit middag en gång. Ja, den där kan du ju inte få i munnen. Vi får göra så här. Så. Varsågod. Noah börjar faktiskt bli väldigt, väldigt trött nu. Så jag funderar på om han ska gå och lägga sig snart. Han ville inte ha någon banan. Alltså, jag frågade honom ifall han ville ha en banan och han sa nej. Han sa nej. Alltså, han brukar aldrig säga nej till det. Nej, så nu är det dags för den här. Alltså, vi har sovit sjukt dåligt i natt. Jag kommer inte ihåg ifall jag filmar någonting igår kväll, men i så fall får jag säga det 2 gånger. För att han, Noah somnade helt typ vid 11. Så vad gör han nu då? Nej men han somnade typ helt vid 11. Alltså det var helt sjukt. Han bara var vakna och skrek och skrek och skrek och skrek flera gånger. Och när han sov en halvtimme så tänkte jag, nu kan jag gå och lägga mig. Ja, så jag började göra ordning mig, liksom så här borsta tänderna och allting, gick och kissa. Tog av mig alla kläder och sen så började han skrika igen och var vaken i en timme. Du vet, bara hostar och hostar och hostar och sen, alltså han blir bara mer irriterad ifall jag går in. Ta in handen då så ska jag hjälpa dig. Ta in handen. Sätt dig där inne då. Ja, sätt dig där inne. Stänger jag. Hej då. Han blir bara, alltså han vaknar ju till varenda gång jag kommer in till honom. Så till slut så lät jag honom liksom ligga där inne och liksom bara. Så, oj, försiktigt. Ja.
som ni kanske förstår så tänker jag gå in och lägga honom nu, för han är ju jättetrött verkligen. Också. Ja, vi hörs snart. 38 och 3 då nu. Lilla älsklingen. Nej. Ja, du slog i huvudet där. Vi ska snyta dig lite. Snyt. Nej. Ja, men vi måste, du har massa snor. Men torka handen. Så jag går in och lägger honom nu så får vi se om jag och Nelly hinner sova någonting eller inte. Noah vaknade nyss. Han vill inte ha någonting att äta. Men det enda som gick hem var glass. Så jag ska ta fram lite glass till honom. Alltså han kom inte ens ut från sängen, från min säng nu. Han, jag tror att han har ont i rumpan för att han... pekar där liksom och typ säger ba ba och det brukar ju vara bajs. Så att igår så köpte jag ju lite vaniljglass. Så att han får det nu med lite strössel och kolasås så får vi se om det går hem eller inte. Nej, så att jag vet inte. Linus är magsjuk. Han var ju här igår och tog hand om barnen. Eller Noah då. Medan jag var på julmarknaden. Så att jag vet inte ifall de har smittat varandra lite och att det är magsjuka igen. Vi får väl se helt enkelt. Men ja, det, nu får han i alla fall lite glass. Hoppas att han får i sig det i alla fall. Och lite socker och sånt. Han vill inte ens dricka vatten nu. Alltså han var skållhet nu när han vaknade. Han fick Alvedon innan han gick och la sig. Men han var skållhet nu så att jag ska ta... febern så får vi se vad den ligger på för att alltså, det känns nästan som att det inte är normalt att vara så där varm. Noah kom ut nu men alltså han vill inte ens äta glass. Han sitter bara med den sådär. Och Nelson sitter här. Hej, ja du. Jag äter upp glassen då, vi måste sänka lite, det är jättehögt här nu. Så. Lycka. Det är kallt, ja. Glassen är kall. Och det här är min mat nu. Jag har två glada barn här nu i alla fall. Mm, mysigt. Alltså förlåt, jag vet inte ens vad jag filmade sist. Den här dagen har bara gått i ett. Det har varit väldigt mycket skrik och lite... Alltså för att de har varit så himla trötta. Alltså Nelly var tvungen att sova en gång till nu efter att jag hade duschat. Jag duschade nu på kvällen. Hon fick sitta i babysitter när Noah stod vid handfatet och diskade. Eller liksom diskade. Gör man inte i badrummet. Man tvättade händerna och höll på och lekte med vattnet i alla fall. Och Nelly var så himla ledsen då när jag duschade. Så jag fick stå och sjunga babblorna och liksom fick snabba mig så himla mycket. Men det var skönt att få en dusch i alla fall efter den här dagen. Alltså bara gå hemma. Liksom det... Åh, nej. Med sjukhet liksom. Så då var det skönt att bara få duscha av sig. Båda barnen sover nu. Klockan är kanske bara 7:15. Jätteskönt att de sov. Medan Nelly somnade för hon skrek lite så stod jag ute och vek tvätten. För man brukar få vänta lite med henne. Alltså hon kan somna av sig själv. Annars får man springa in med nappen flera gånger. Men jag försöker ju få henne att somna själv liksom. Ja, så jag har vikt tvätten. Jag har en till tvätt eller en torktumlare som är igång med massa tvätt. Så jag har ändå klarat av den här dagen ganska bra. Jag hoppas bara inte att de börjar kaosa nu på kvällen. Bara för att jag sagt att det har gått bra nu. Så att, ja, jag hoppas att Noah sover hela natten i alla fall. Så nu ska jag sätta mig och redigera en stund. Den här vloggen blev ju lite som den blev. Men det här var en extra video den här veckan. För att jag har gjort så himla bra ifrån mig. Och faktiskt hunnit med en extra vlogg nu. Men tack så jättemycket för att du har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera så syns vi igen i nästa. Ha det så jättebra. Hejdå.